Många pratar nu om att Partizan ska ha en sån enorm anstormning. Vi gör ju det inte minst. Hur mycket respekt ska Djurgården ha för det? Ja, man måste ha en ganska stor respekt för det. Och jag har svårt för att se att man ska kunna... Mycket svårt, framförallt när du då framför den främre stolpen. Fick en snabb in på Soran Lukic. Här har vi Sören Åkerby och de är väl relativt nöjda med första delen, eller? Det är oroande med matchkontingen och så.